Hej, hallå allesammans. Det här är välkomna Johan. Till... välkomna till Maximerad Minecraft. Med David. Och Johan. Och jag, ni kanske undrar var jag står. Stort, tomt rum. Vad är det här för nonsens? Jo, det här är min nya bas. Och nej, jag har inte grävt ut detta själv. Jag har bara satt en turtle på att göra det. Kom igen nu. Det är liksom så lätt. Så yes. Jag har grävt ut detta stora området. Jag kan visa vad vi är. Lite snabbt. Så här stort är själva området. Här är jag. Mitt på en... i en plains biome. Och här kommer min bas att vara. Trevligt. Och jag sa att det kommer bli ett stort building project. Och det kommer det sannoliken att bli. Jag har väldigt mycket coola saker planerade. Ja, det kommer bli skoj. Så jag har, vi har skaffat Portal Gun moddet. Var det min Portal Gun? Och jag har skaffat en, ja vad heter den? Steam Engine, Steam. Eller Steam Power. En boiler. Så, till min gamla bas här. Så. Och vilka chans de här grejerna spånar i. Vadå? Först? Jag är nedbredd. Oj, vänta. Så, vi är tillbaka med lite fler människor i samtalet. Det menar jag att ni ska presentera. Ja, precis. Hej. Hej, och vad är ni för några? Jag är Samme. Erik, ja. Och vad Erik har ni för... och Samme, han har inte varit med innan, men han är en gammal veteran ändå. Nej, jo, jag har visst varit med. Jo, du har varit med, ja. Mm. Jag har inte. Dervält. Ah. I vad? Dervält. Oh. Och vad jag ska göra i detta avsnittet. Jag tänker inte bygga jättemycket i detta avsnittet. Kanske lite beslutet. Men vad... jag verkligen tänker göra är börja lite med steam power. Så jag har ett levande exempel. Ja. David. Jag hjälpte han att sätta upp ett litet spring. Ja, nu tar du väl lite av ära. Jag hjälpte han. Okej, sorry. Det gjorde jag inte alls. Jag bara stod och kollade på när David fick allt mitt kol. Okej. Och fick låna mina coke oven furnaces. Mm. Men det var jag som byggde. Ja. I'm sorry. Så jag tänkte att vi kanske skulle kunna kolla in hur det ser ut. Och... lite sånt här. För Steam Engine eller Steam Power är vad jag tycker rätt coolt nu. Har du den igång nu? Nej, jag har inte tillräckligt mycket. Nej. De här slukar bränsle. Oh ja. De bara äter upp det. Du vet av liquid fuel, det är inte mycket bättre. Nej, men det är liquids lättare att få. Ja, fast om du ska köra på Creosote så behöver du riktigt många coke ovens. Ja, ja, ja. Men så fort jag får med typ mina 5 träfarmer så borde det vara lugnt. Dina 5 träfarmer? Kanske 6. En för varje coke oven. Eller 2 coke ovens per varje kanske. Mm. Då borde du väl få till mycket Creosote. Kanske. Alltså, det tar rätt lång tid.
och får creosote. Du får bara, och du får faktiskt mindre creosote från att köra trä. Du får en fjärdedels hink. Och det är väldigt lite och den slukar, liksom en hink. Så ifall du hade haft fyra stycken, den hade, alltså hade den ändå slukat det på några sekunder bara. Alltså den... Du anar knappt hur mycket det är, alltså. Den slukar. Oh, en silver chunk. Eller jag menar, jo. En silver ore chunk. Nice. Hej Erik. De är alltid nice att få. Va? Hej. Ja, hej. Johan, ska du visa typ XP boost-sättet? Nej, inte just nu. Johan, vet du vad jag gjorde precis? Jag liksom gick in där. 3 minuter. Sen gick jag ut, enchantade min pick. Kolla vad jag har. En pickaxe. Nu ska jag. Och jag ska vara den här vill. Woo! Japp, yep, den finns ni. Killar, ni kan bara komma och använda om ni behöver en till. Ja. En vill. En vill. Eller vad sa ni? En. Ja, en vill. Ja. Åh, skit. Det börjar lagga fiskmås. Är det regnet? Fiskmåsen är tillbaka. Är det regnet, Erik? Ja. Jag vinner. Kan vara det. Jag kan stänga av det ifall det är så jobbigt. Nej, men jag överlever. Okej, på bra. Tror jag. Så, Sterling Engines! Wow! Jag skaffar Iron Plates här, för ifall du kombinerar Iron Plates så får du Low Pressure Boilers. Egentligen vill du väl ha en High Pressure. Fast High Pressure slukar mer bränsle i början. Är det inte så? Och sen, men sen när den har kommit upp i temperatur så är den mer bränslefrå. Är det inte så? Johan? Nej, den slukar hela tiden. Vad är grejen med en High Pressure då? Varför är den bättre? Den problem är mer steam. Ja. Johan? Mm-hmm. Vad? Såg du bilderna jag och Alex gjorde? Ja, jag såg dem. Jag såg dem. Alex kommer nog länka. Han har gjort det. Han kommer länka det i videon. I denna video. Alltså. Mm. Han kommer inte länka det. Men... Ja, ska vi sova då? Jag kan inte sova. Logga då. Alltså, så. God morgon. Så jag vet inte varför, men varje gång jag går in på Rolling Machine GUI så börjar min skärm typ spazza ut. Så är det när jag går in på något annat, tror jag. Specifikare så blir det inte, David. Nej, men jag minns inte vad det var. Jag har också tänkt på det. Vems potatis är låg i furnace? Det är nog mina. Okay, eller vilken furnace var det? Kommunala. Heta potatis. Ja. Kan du lägga dem i någon av mina kistor? Ja. Lägg den i träkistan. Vilken är antar att... Det är den enda träkistan. The one and only. Jag lägger den i någon av kistorna så. It is the one and only. Så. Ja, vi får börja. Jag får börja namnge mina saker. Det skulle kosta 17 levlar. Du kan namnge en potatis. Ja, just det. Bert. Baked potato. Jag namnger den. Baked potato. Nej. Potatisen. Nej, namnger den. Nej. Namnger den till typ carrot eller något. Baked. Nej. Nej. Jag döper den till GLaDOS. Kan du namnge saker? Ja, man kan namnge allt tydligen. Hur då? Gunpowder, jag ska tappa alla. Du namnger saker, va? Det är lätt, du bara går in på Anvilen och så namnger du dem. Alltså, ni har kört för lite vanilla. Ja, vi har kört alldeles för lite vanilla. Alldeles, vi kanske borde börja, eller? Nej, vi kommer inte börja. Men,
Jag gjorde ett försök, Erik. Jag gjorde ett försök. Men folket vill inte se vanilla. Vanilla är tråkigt. De är tråkiga. The shit. Vanilla bu. The shit is mods. Is nej, nu börjar han vilja inte skada. Who knows? Sänga med flowet liksom. Och under tiden detta kanske håller på att jobba så kan vi gå bort till David. Och kolla på hans... Oaktiva steamboiler. Ja, men det är ändå ett levande exempel. Mm. Fast... Du kan gå till mitt ställe och visa. Va? Du kan gå till mitt hus och visa. Har du en boiler? Nej, men alltså mitt ställe. De har väl inte sett det. Ja, nej. Ja, men jag kan ta det i ett annat avsnitt, inte just nu. Jag kan dedikera avsnitt till... World. Va? Hon sa typ en Mox World Tour. Ja. All right, guys! This is Johan! And this is another Minecraft video. Så får jag göra så. Nej, jag ska checka nu. Okej. Okay. Kommer sen. Så det tar en evighet att ta sig till David, så därför tänker jag... Snabbspolare eller någonting. Vad är det då? Så, här är Davids ställe. Vad sa du Samme? Vad är det för biom då? Jag har ingen aning. Men det finns överallt i min biom. Vi snackar om rubies. Så. Här har vi Davids steamboiler. Så här ser den ut. Steamboiler. Och pumpar in vatten och sånt. Och sen så har han commercial steam engines här. Som driver. Mm, det är bara använda. Ja. När den väl är igång. Om man kör in massa kol i den. Hon får upp den till 100 grader så är bara använda. Ja, så här lägger du in bränslet. Och här kan du liksom sätta upp i kö bränslet. Och här så bildas steam. Och så tar den vatten då. När den kommit upp i, den är på 20 grader nu. Ha. Jag ska bara gå in och testa väl lite. Du håller vattnet på stadiga 20 grader, David. Jag vet, det är skumt. Ja, men det är det kanske inte. Det borde vara varmare i en djungel. Ja. Och sen så när det kommer över 100 grader så vet ni förhoppningsvis att vatten kokar vid 100 grader. Är det någon som kan göra mer än öka sina års med 150 med 120%? Vadå? Hej. Hej Erik. Vad menar du? Något mod? Nej, någon som har de resurserna. För att öka... Eller vadå? Va? Men Macerator fördubblar ju det. Mm. Jag har Macerator. Har du? Ja. Eller alltså, de är inte dyra. Nej, jag vet. Men jag har ingen industrial power. Mm-hmm. Jag använder en generator bara. Jag har gott om kol. Ja, hörde du David? Mm. Han har gott om kol. Erik, du är inte intresserad av att ge bort det. Typ sådär. Typ sådär. 10 en stacks. 20 stacks typ till mig. Okej. Okay. Mitt Minecraft kanske. Okej. Mitt Minecraft kanske. För mycket kol! Den vill inte. Men jag har minat lite nu, så nu har jag rätt mycket kol igen. Ja. Jag ska fortsätta försöka producera mer. Så, det börjar lägga struts för en sekund. Johan, ja, vi har också skaffat sån här boots, om du inte har sagt det. Ja, longfall boots, vi tar ingen fall damage. Fräckt. Det är portal. Nu kan jag inte öppna dörren. Varför kan jag inte öppna dörren? Ja just det, du kan inte vänsterklicka på dem längre. Nej. Så, yes, nu är dessa alldeles strax klara. Och då... Då tänker jag ta mitt kol och dra. För jag behöver det. My precious. Så, vi möts... tillbaka vid basen. Så, vi är tillbaka. Och ännu en... Har... gått med i samtalet. Mm. Wow. Hej David. Hej.
Lika entusiastisk som vanligt. Såg du att jag utökade potatisfarmen? Nej, det såg jag inte. Det såg jag. Jag har inte kollat den. Ja, nu såg jag. Nice. Alltså jag fick en asbra pickaxe till level 30. Vilken? Nej, jag fick bara efficiency 3. 30. Jag fick efficiency i Unbreaking 3. Ska vi sova? Svoo. Hur går det där med svenskan, Johan? Ja. Hur går det där med tentbordet? Ja du, det går sämst kan jag säga det. Jo. Alltså jag ska sova, jag håller bara på att försöka ta livet av mig. Sova? Kom igen. Sova, mums. Det är min klass tror att käka stavas SH. Säka. Käka. Här går det sexan. Kan man göra något med potion? Skit. Ja. Va? Men poisonous potato? Nej, ingenting. Du kan äta den. Ja, det kan jag. Blir man magförgiftad? Ja. Eller? Jag gillar hur du sa det. Om kan man äta den? Jag sitter och äter julskum här. Aha. Nice. Så. Man blir poison av det. Mobspawner här. Ja, men vad ska jag göra är då alltså boiler, såna här low pressure boilers. Och jag kommer också behöva ämta mina fireboxes som jag gjorde. Vänta, de har jag inte här. Nej, de har jag inte. Det är väldigt händigt med att ha portaler här. Tack, Tabbe. Ingen orsak. Här har vi. Gratis, tror jag. Jag har hur mycket reed som helst. Har du också lång full boots eller? Ja. Det är det jag fick så en fin röd rand. På grund av skin. Ja, vad coolt. Så sätter man ut sina... Du har blå rand. Har jag? Mm. Så ifall ni kommer ihåg så gjorde vi de här fireboxen och boxarna och sen sa vi... Han har inget, han har ett vitt skin. Nej. Så kan man sätta ihop det. Och så blir det till en sån här liten... Multiblock structure. Titta vad en picken jag fick. Roligt att ni tog på en egen komisk... Den här... vi försöker vara tysta här. Ja. Vi försöker viska i Skype, men det går inte så bra. Den här kan man bygga upp rätt så... rätt så högt. Men jag kommer inte ihåg exakt hur högt det är. Du kan bygga en typ 4. Och sen blir det riktigt höga tal. Så jag tänker nöja mig med 4. Och ska resten sparar vi. Jag tror jag också har 3 gånger 4. Nej, du har 3. 3 gånger 4 har du då, eller? Alltså jag har en 4 hög boiler. Tank liksom. Du har 3 hög. Eller nej, jag har 3 hög också tror jag. Ja. Och sen tänker jag göra en... David-variant här i Nunder för att få in vatten till den. Och för att göra det använder vi oss utav ett aqueous... Jäkla vad högt det lät. Accumulator. Va? Men, sluta. Vad? Daffe. Jag skjuter portalen på Erik. Jag skjuter portalen på mig och laggar. Hej, hej. Så David, det är av såna här anledningar vi inte har haft Portal Gun-moddet. Det laggar pungsäck. Men stäng av see-through portals då. Och hur gör jag det då? I din config. Du får gå in i din så här, Minecraft, sen går du in på config. Nu finns det en kista bredvid ugnarna i communityt. Okay. Där man kan lägga saker hittat i ugnarna. Ja, det var den jag satt hit den. Mm, men jag skrev skylten. Ja, vad bra. Jag kanske inte ska med David. Va? Jo, nu tänker jag skriva skylt över din skylt. David? Det stod att jag satt hit kistan. Smälter du fel ugn, Erik? Va? Det ökar om du smälter i denna.
Men den är lite upptagen för tillfället. Vad håller ni på med? Det spelar ingen roll, jag vill bara ha 3 styckna. Så jag kan enchanta en pickaxe. Så. Så. Och nu så ska vi se. Håll, vi kan sätta ihop den här. Jag kommer behöva en hink också. Jag har inte flyttat över alla mina ore sen, som ni kan se. Sådär. Och då får vi en aqueous accumulator. Det här är från Thermal Expansion. Jag ska visa vad den gör. Ifall du sätter varför den... Vi sätter den... Här. När du har satt ner den så kommer den att börja samla upp vatten ifrån omgivningen. Rätt så fort som ni kan se. Och den alla sidor utav den är outputs. Men man kan faktiskt... Va? Inputs är på alla sidor. Nej, alla sidor är outputs. På vad då för något? En aqueous accumulator. En vadå för något? Det är han samlar vatten från omgivningen. Och sen så ifall du lägger in en till hink. Om vi nu kollar. Så ser vi att det går ännu snabbare. Och ifall vi lägger in ännu en hink med vatten. Bredvid. Så går det super snabbt. Woo! Så fort du går det. Och då bara gör lite snyggt här. Någonting sånt var det nog. Då ska vi sen bara lägga till en liten grej som för att få ut det. Det är en golden waterproof pipe. Som vi bara sätter rakt där. Och då så kommer det börja bygga upp en massa vatten här i. Och vi behöver massvis. Hur många hinkar kör du runt den? 2, det är väl max? Nej, man kan ha 4. Va, kan man? Ja, du kan ha ännu fler. Tror jag. Jag har 3. Ja, men vad tusan. Det är någon som håller på att lagga servern. Det är servern laggar. Ja, servern laggar, jag var tvungen att... Det kan vara att jag, för jag håller på att gå in i Nether. Ah. Ja, det laggade sönder när jag gick in i Nether, så jag fick starta om mitt. Du... Och sen så kom jag på att jag glömde mitt mat, så jag började gå tillbaka. Ditt mat? Mitt mat. Det är så här nytt svenskt ord. Det är ett sammansatt ord också. Ja, om ni tyckte. Mitt mat. Jag stavade M-A-T. Nej, jag ska. Mitt mat utan H. Mitt i maten. Mitt i maten. Så, nu borde väl gå betydelse. Och jag är ledsen för de här artefakterna på skärmen. Jag vet inte vad de beror på. Så nu kommer det ännu mer vatten. Artefakterna? Vad är artefakter? Ja, artefakt. Jag vet inte, man säger så på engelska. Jag kan inte det svenska språket längre. Artefakter kan du inte säga liksom. Nej, men jag säger artefakt? Så i alla fall. Vad är artefakt eller hur du sa? Och sen, allt vi behöver är bränsle. Jag tror inte det längsta namnet på ett item. Vad? Sök på... Vänta, jag ska kolla. Sök på Brain. Och så kommer du hitta en som heter BrainTech Advanced Reinforced Duct Tape Fall. BrainTech Advanced Reinforced Duct Tape Fall. Man kan inte göra den och man kan inte... Åh, BrainTech Advanced Reinforced Duct Tape. Man kan inte göra den. Nej, man kan inte göra den. Man kan inte göra något med den, eller? Så det är bara för att trolla folk som ni. Jag vet inte hur jag kunde hitta den egentligen. Jag gissar hon är tillbaka. För jag liksom bara brukar liksom kolla runt där och leta efter saker som har långt namn. Ja, det är vad jag gör. My life.
Är det någon som har Druid Stand? Va? Nej, men jag har hittat en Nether Fortress. Det är jag med. Ja, Druid Stand. Och eller jag kanske har den i för sig. Brewing stands är rätt billiga. Vi ska se, ja. Har jag någon mer? Jag fick 3 på min iron pickaxe. Erik, du måste sitta väldigt nära din... Var tog han min kol vägen? Ja, den är... Varför har jag kol där? Den du gav till mig. Ja. Jag har döpt en potatis till GLaDOS nu. Ja, det har jag också gjort. Vad var det du sa, Johan? Va? Vad var det du sa? Ja, jag vet inte. Och en sista grej vi kanske skulle kunna göra är att flytta över min träfarm dit så att den alltid så att den är mer laddad än vad den är just nu. Så... Och vi har World Anchors nu. Finns det något annat? Ja, finns det något annat? Chunk Loaders än World Anchors. World Sentinels. Ser ut som Iron Block gör det. Vadå sa du, Johan? Sentinels. Är de dyra? De laddar, istället för att ladda i en chunk så kan du ladda chunks i en linje så här liksom. Men vad heter de? Det finns med i TikTok. Oj! Heter. De var inte billiga. Nej. Nej, men jag menar centrifuge. Industrial centrifuges. Nej. De var inte billiga. Jag trodde att jag bara kunde slänga ihop en sådär. Wow. Så jag tänker flytta den här. Det här blir en stor röra. Och så är jag strax tillbaka. Okej, okay, så... Oh, jag lyckades sätta på F8. Jag har nu flyttat över det. Till hit. För här kommer det att vara laddat, tror jag. Ja, det kommer att laddat ända ut hit. Så det kommer klara sig. Och nu har de börjat bygga här. Och detta avsnittet börjar bli riktigt, riktigt långt. Så jag tänker avsluta det här. Så tack för att ni har tittat. Och så hoppas vi att vi ses i nästa avsnitt. Hej då! Hej då! Och den här servern går inte att ansöka till. Bara så nu.